happen if you stop that down? Yeah.
Han har fått stopp. Det är en av de här konsumtionerna. Det är en av de här konsumtionerna.
Det är Filip som lever upp en riktig.
Kanske till och med. Han har
strana na första försök med Christian Dahlsson platta ner men det är Marcus Karlsson som får den bästa sökt mot Sören på en ledning nu. Det är Linda Abrahamsson som ligger på andra platsen. Linda går ut
försöker att attackera där Halkar och Abrahamsson ut en bit, men då blir Jessica som tappar istället för där och tappar hon ner till en fjärde plats och ner upp en fjärde plats i alla fall. Alla placeringar, kolla nu på Abrahamsson, det är på ytterspåret och detta vänder jag. Abrahamsson går på ytterspåret och detta vänder jag. De tar sig hela vägen runt, de tar sig runt på ytterspåret och detta. Vilken omkörning och jag på ytterspåret och detta. Det här ska bara inte gå att göra nu. Varvet och ta sig upp till linjen, titta lite över axeln. Försöker att se vem det som ligger närmast bakom och nu är ju Jenny Kjell då ifrån MSK Hammaren och det är en tuff kontinent som är en konstruktor. Riktigt, riktigt duktig på att göra riktigt tufft där. Men de skulle behöva ta sig en 5-6 meter där så skulle de få en riktig offert om den här första platsen. Även ner och fast en vänster, det är ju Sandra Andersson ifrån Tommy Lilla som ligger då. Utdelar på startnummer 216 där, som är Jenny Kjell, och då är det Abrahamsson som vinner. Det är Abrahamsson som tar hem det. Det är Abrahamsson som tar hem B-finalen. Vi ser som om på stopp och så får informationen om det och hon vet att hon ska direkt ladda om här för A-finalen också. Det var så att Abrahamsson var fattande och släpper iväg och det är Thank you.
halka ut lite. Vi ska komma ihåg att det är Tim Helgesson som ligger i vägarna. Han ligger på en tredje plats och kommer att se att det är den första tempet som han har att göra. Det är inte riktigt här. Han är inte riktigt här. Men ändå, det får han att göra. Det är ju bara med Lasse Fenton som går ut och ligger på tredje plats. Det är ju bara med Lasse Fenton. Vinsten också. Timo Helgesson tar vi mål på andra platsen. Reine Kyrk ligger varvet efter. Kommer ta en fjärde plats och Lasse Fissat. Och vi släpper iväg den här bränslen som är den bästa. Missar inte, de ska skicka in två, men hon är ändå med det. Ja, det är sex bilar i brett. Hedsan Johansson kan komma på, så kan man inte. Det är Abrahamsson som är nästa fram i linjen. Gendefolk på andra platsen, så blir det tvärstopp för Tessan Johansson. Tvärstopp för Tessan. Eller om det är så att hon har den taktiken från samma parten med sig. Abrahamsson med sig. Öppnar upp en ordentlig lucka på insidan. Men det är faktiskt så att Abrahamsson har fått en liten, liten lucka för att bort innan här nu. Och bort den med 5-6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 -
Där är Petra då som ligger på tredje platsen och försöker röga på känslan. Det är som att Petra har fått snabbt ner på första framledningen. Det är Jeanette Kjell som ligger på andra platsen och försöker jaga på hela tiden. Ut på den bortre delen så är det Jennefors som har lite mer drag. Det är Jennefors som har en lucka när det kommer upp mot den. Ja, då är det Jeanette Kjell uppe i bakhasorna precis igen. Och så ut på rakarna så känns det som den lilla 250 in har lite mer drag. Drar vi från då. Det är en liten lucka men... Målfraggan, vi tar fram målfraggan och vi säger Jannica Jennefors som segrare i damklassen. Jeanette Kjell in på en hedrande andra plats. En tredje plats för Petra Nordqvist. Och nu ska vi se, jag ska vända upp dem här så att de kan få ta emot lite jubel. Men nu är det så att man inte kan stå stilla här uppe längre. Nu kan man inte stå stilla längre. Nu är det ska avgöras. Det är A-finalen för seniorerna. Nu varvar vi upp maskinen riktigt. Det kommer det grann på sig. Me.
Kilti i Malmö en tredje plats. Och det blir skiftningar om fjärdeplatsen över Henka Karlsson som tar fjärdeplats. Aldrig varit med om något liknande. Jag tänkte när han har gjort det 3 år i rad. Det går liksom inte fyra. Det ska inte gå. Det finns liksom inte. Men det är helt sjukt. Och det är knappt om man vet vad man ska säga. Lämna in ett vanligt anbud på den här parsen. Alltså 100 kronor per anbud kommer att gå oavkortat då till världens barn. Absolut. Plus de 6500 kronorna för bilen också. Och vi är ju väldigt ledsna att vi inte går till start, men vi hoppas att vi kan få viss tröst.